Nu försöker vi evakuera hundratals barn från Kiev. Ett av våra projekt det är ju barnhem som vi har samarbetat med i många år. Och igår kväll lyckades de lämna Kiev. Det tog en stund innan vi kunde få till dem därifrån. Och det var ju precis väldigt bra tid för det eftersom det blev en ganska rejäl attack på Kiev. Och det fortsätter ju även idag. Barnen fick komma iväg, de var ganska ledsna, de var förkrossade, de var väldigt trötta och det syns väldigt tydligt på de bilderna som vi har fått av dem. Men vi är tacksamma att de åkte iväg. De har dessvärre hamnat under en luftattack på vägen mot gränsen. Men de överlevde det, ingen blev skadad, de började närma sig gränsen och just nu håller vi tummarna, kan de komma ut därifrån? Den senaste informationen som jag har fått är att det är 10 kilometer kö i ukrainsk gräns för att det är total mobilisering och inga män får komma ur landet. Utmaningarna är ju då att detta är faderlösa barn. Det betyder att de har inga föräldrar som ansvarar för dem. Och då behöver ju någon ta juridisk ansvar för dem. Sen en del av dessa barn har inga pass till exempel. Vi har ju försökt ordna så mycket dokument som möjligt, men just de myndigheterna som hjälpte oss blev bombade själva. Och det är typ att vi ringer och de springer ut och gömmer sig och sen, det var omöjligt att göra något just då. Och det är inte så att man planerade riktigt att åka iväg så snabbt heller. Först och främst kommer vi ta dem till en säker plats. Vi samarbetar redan med gränspolis. Vi har redan haft kontakt, eller gränspolisen har redan haft kontakt med Migrationsverket på våra bevägnar. Först och främst så kommer vi ta in dem på rätt sätt. Vi kommer placera dem på en säker plats. Jag vill tacka alla, hela svensk nation och alla som ställde upp och ställer upp och hör av sig och swishar. Jag för över dessa medel regelbundet varje dag dit det behövs mest just nu. Jag känner att just nu reser vi en hel armé för att det är ett stort jobb som ligger framför. Det är inte bara dessa 100 barn, utan det är så mycket mer som väntar.